Det är tisdag och idag blir det julbord till lunch. Mycket gott, mycket kul och mycket varmt välkomna till Börslunch. Hämta boxningshandskarna. 16 december, ganska sur börs, fortsatt lite AI-baksmälla från New York verkar det som. Och en buffé utav gäster här i studion i form av Anders Wennberg i mitten, Öresund förstås, Erik Cederberg, Handelsbanken sitter där och Stefan Olofsson bredvid mig. Stefan, jag tänkte vi kan börja med Nordea. Nämnde du i försnacket i återköpsprogram, en trevlig nyhet. Ja, de har ju precis avslutat ett återköpsprogram på 250 miljoner euro och nu klubbar de igenom ett nytt då på 500 miljoner euro. Tycker jag är väldigt bra. Det är ett perfekt bolag att köpa tillbaka med, lågt värderat. Så att det tackar jag för. 1% av stocken fram till bolagsstämman. Förklara också varför Nordea ligger i topp på OMXS30-listan idag. Det gör det säkert. Däremot är Ford inte så tyngt som jag kanske hade trott igår. Man presenterade en gigantisk nedavskrivning av elbilssatsningen. Jag tror det var närmare 20 miljarder dollar. Va? Ja, jag har svårt att veta exakt vad som låg i kursen inför det här. Det var väl kanske inte helt oväntat, men det är ändå imponerande att aktien faktiskt gick upp 1% på den nedskrivningen. Nedskrivningar är det nya. Dagens första rätt på vår dignande meny är lax. Passar ju väldigt bra på julbordet. Hur mår sektorn om vi börjar övergripande? Men sektorn har haft ett ganska tufft år, egentligen flera tuffa år på rad av lite diverse olika anledningar. Just i år så har det varit drivet av extra högt utbud i marknaden som har då tyngt spotpriset. Men nu tittar man under andra halvåret så har det piggat på sig och blickar man in i nästa år så ser det ut som en återhämtning. Så att än så länge så ser det kopiorna ganska bra ut. Så vi kan köpa lax billigt till julbordet men också köpa laxaktierna billigare än vad de kommer vara. Ja, men precis. Man får passa på nu som konsument att bunkra upp lite för det kommer bli dyrare nästa år. Anders, du följer den här sektorn lite grann i alla fall. Lite grann. Ja, men om du tittar på den här grafen så ser du ju Backafrost är en av de sämsta och Backafrost är ju väldigt tudelat bolag. De har ju den kanske bästa businessen av alla på Färöarna. De gör de stora fina laxarna som är mest eftertraktade och de har liksom ensamrätt på sina fjordar och rent vatten och så vidare. Och så gick de för 5-6 år sedan och köpte Skottland och där går det ju dåligt och sen går det ännu sämre och sen går det riktigt åt helvete. Så de har ju fin business på Färöarna och problem på Skottland. Och frågan är ju då om man ställer sig när. För någon gång förr eller senare kommer de att lösa Skottland. Men när sker det? Och när det väl sker så kan det ju bli kanske den mest intressanta av laxaktierna. Men när sker det? Jag ställer frågan till analytikern. Den som vet det. Nej, men det här har väl varit liksom en kommunikativ problematik där man har haft lite svårt att managera förväntningarna för marknaden och sen så har man haft lite diverse olika engångsfaktorer som har liksom förlängt den här tidshorisonten och lagt på ytterligare lite capex. Så att man är helt klart liksom, blivit fördröjningar i den här uppgraderingscykeln. Men tittar man också på de underliggande KPI-erna för den fisken som de producerar i Skottland nu från deras egna fabrik så pekar riktningen åt rätt håll. Så att de gör framsteg men det syns inte riktigt och inte lika fort som man kanske hade förhoppningen var. Så att det är ju ganska snällt tycker jag när det säger kommunikativa problem. Säg som det, de har varit grymt naiva när de köpte Skottland och aktiemarknaden var minst lika naiv när de håsade förvärvet på en gång. Ja, alltså i efterhand så är det svårt att tala emot men man måste ju ta till sig den faktan som låg för borden där och då. Och det är ju svårt, jag menar tittar du på till exempel vattenkapaciteten som de håller på att bygga ut nu i förhållande till den förväntade yielden som du kan få i termer av fisk per den kapaciteten så är det någonstans de volymerna som de har pekat på. Sen har det gått stokigt, inte minst. Jag har redan bett Stefan om en taskig fråga för att få ännu mer dålig stämning i laxdiskussionen, eller hur? Ja, det kommer jag inte ihåg. Jag äter bara lax. Vi snackade lite innan om att det finns en del ESG-invändningar. Man kan fråga sig hur laxarna mår och hur det här proteinslaget står sig gentemot annan typ av mat. Vi får be om ett kort svar ifrån analytikern där. Högst relevant fråga och ofta återkommande i den här typen av diskussioner. Det jag tycker att man är värt att belysa är lite vad alternativen är.
där då lax oftast kommer ut på toppen i de här rankingarna av olika proteinslag tillsammans med bland annat kyckling. Sitter det någon här i rummet som äger jättemycket kyckling? Ja, Öresund äger en del kyckling. Nej, men Scandi Standard är ju ett jättefint bolag. Jonas Tuverstål, ni borde bjuda hit honom om ni inte har gjort det. Han är jättebra vd och de har koll på verksamheten. Just nu så jobbar Scandi Standard mot ett mål, får se, det kanske kommer vidare efter det, men ett mål om 3 kronor i ebit per kilo producerat. Vilket då skulle ge någonstans med dagens produktion 900 miljoner till 1 miljard i ebit. Och sen så växer ju produktionen för de har köpt 2 fabriker, en i Baltikum och en i Holland som håller på att fylla upp. Så om man tar hänsyn till det så ligger ju målet liksom en bit över miljarden om man når 3 kronor per kilo. Och då är det P på 10 eller kanske ännu lägre. Vi har ju den portugisiska storägaren i det här bolaget, så att jag tänkte ställa frågan, när blir de utköpta från börsen? Det har väl varit lite snack om det. Vi har haft personer här i studion som pratat om det. Några reflektioner där? Ingen aning. Jag tycker att du får fråga den portugisiska storägaren varför de köper. Och, ja. Jag ska ringa honom efter det här. Men ni vill bli uppköpta? Vill du bli uppköpt? Jag tycker att det här är ett jättefint bolag som levererar superfint. Om man kommer någon med något fantastiskt bud så får väl aktieägaren ta ställning till det. Men de levererar jättefint. De har, om man tittar på Q3-rapporten, är klart bättre än väntat. Vinsten är på väg uppåt. De är på väg mot de här 3 kronorna helt enkelt, tror jag. Och vi är på väg in i nästa mål, så vi går från Scandi Standard till Scandic Hotels. För när man firar jul så måste man ju ha någonstans att lägga nära och kära svärföräldrar och annat, eller hur Stefan? Ja, det är klart man måste ha. Och Scandic Hotel har gått väldigt bra i år och det finns flera olika anledningar till att vi gillar Scandic Hotel. Och ett är naturligtvis att vi tror på bättre konjunktur rent allmänt, inte minst i Sverige, men man ser väl lite bättre tendenser globalt sett också. Scandic har ju varit väldigt stora i Norden, men nu har de genomfört, eller kommer att genomföra ett förvärv i slutet av 2026 i och med att de köper då driften på hotellverksamhet via ett bolag som heter Dalata. Och det kommer boosta vinsten rejält, 15% tror jag, för de har ett managementavtal direkt med dem i 1 år ungefär och sen köper de över, det här är ju en carve-out lite krångligt via Pandox. Så får de då drifta det helt och hållet själva och då boostar det vinsten kanske ytterligare en del. Så då får du ner ett P-talet från ner mot 13 kanske i år och så ner mot 10 nästa år. Och fortfarande hög yield så kan de fortfarande en ganska bra direktavkastning även om skulden då ökar lite med det här förvärvet. Och sen får de kanske en bättre då marknad att operera på. De har ju varit väldigt koncentrerade på Norden och nu kan de då även då få in verksamheten då mycket mer tydligt i Irland och i Storbritannien där då Dalata är väldigt tunga. Och så får de en fin pipeline av nya hotell. Så jag tycker det ser väldigt bra ut för Scandic. Vill du flika in något där? Ja, vi gillar den också väldigt mycket. Vi ser ju att svenska konjunkturen borde kunna bli lite bättre med lägre räntor och förhoppningsvis lite valfläsk. Eller de har ju lovat valfläsk till folket så att konjunkturen, konsumtionen börjar bli bättre. Norge går ju redan jättebra. Svarta fåret i Finland och problemet är ju att de asiatiska turisterna försvann ju i och med Ukraina-kriget. Så om det skulle bli en lösning på det, vilket vi alla hoppas förstås, så är ju finska marknaden och Scandic Hotel då en av vinnarna på det. Dalata ger 15% bidrag till EPS direkt, vilket är väldigt positivt. Så det kommer bli fantastisk vinsttillväxt nästa år. Det jag möjligtvis kan ha lite emot dem är att de verkar inte riktigt få upp priserna på det sättet jag hade hoppats på och det håller tillbaka marginalexpansionen också. Hoppas att det blir trendbrott på det 2026. Sen är det ju bättre när de köpt de här på Dalata, där skulle man i alla fall bättre prissättning tror jag än vad de har här uppe i Norden. Så det blir nog bra. Alla tror på en återhämtning för konsumenten nästa år. Du tycker en hel del eller nästan bara konsumentrelaterade bolag. Vill du flika in någon bredare konsumentspaning inför 2026? Nej, men precis som du är inne på, vi har fått en hel del makrostatistik som trillar in nu under hösten och slutet på året som pekar åt en stärkt konsument, inte minst här hemma i Sverige framför allt. Men på tal om Finland, där fick vi Clas Ohlson nu i veckan. Oerhört stark siffra, 10% plus tror jag år över år. Så att de piggar ju på sig också och drar med sig hela Skandinavien med det.
För mig också att Rusta rapporterar ändå att det var på väg åt rätt håll också i Finland. Jag vet inte om den uppmärksamma tittaren, nu har vi en hel del lyssnare också, men såg den här fina bilden som vi hade med oss in i början som då ska föreställa ett mycket vackert julbord. Jag vill gärna titta på den igen för den ger någon typ av vägvisning mot var vi ska. Jag tänker, där i mitten finns ett fint fat med choklad. Det är svårt att inte fastna med blicken på cykelhjälmen och fundera vart vi ska. Men vi ska till choklad först. Om vi har pratat om Finland så blir det väl ett svenskt-danskt samarbete i Aarhus Karlshamn istället. Ja, men precis. Där får vi se vad som händer med chokladkonsumtionen då. Den har ju blivit hårt drabbad så att säga av det höga kakaopriset som har verkligen skjutit i höjden. Nu är det kommit ner under året, så får vi se då om det hjälper till att stimulera chokladkonsumtionen som i sin tur då kan gynna egentligen hela livsmedelsbranschen vad gäller volymerna, men också AAK då. Hur är det? De har mycket alternativ till kakao också i sina produkter. Är det bra, vill man ha ett högt eller lågt kakaopris om man ser till AAK enbart? Ja, men exakt. Så det är ju det som är själva knäckefrågan då. Så de erbjuder ett kakaosmörsalternativ då. Och där vill ju de gärna se, lagom är bäst, att du inte har för högt kakaopris. För då stagnerar chokladkonsumtionen överlag. Men de vill ju också vara konkurrenskraftiga i det. Så att någonstans mitt emellan, ungefär där vi landat just nu, tycks vara optimalt. Ja, Stefan och Anders, något bolag som ni tycker om? Vilken gillar du bäst då? Barry Callebaut, AAK eller Cloetta på chokladtemat? AAK för min del. Det är det bolaget som jag har bevakning på. Men Cloetta har gått riktigt bra i år får vi säga. Jag tror att jag kan inte jättebra, men den kommer ju från att ha varit väldigt, väldigt lågt värderad. Och sen så har det har ju varit en del issues kring bolaget som har straffat aktiekursen och nu har den liksom ganska mycket normaliserats. Jag tror att det är P16 eller något sånt där. Smågodis går ju väldigt bra i USA. De har ju varit väldigt succé där. Har ni sett den här nya butiken också uppe på Regeringsgatan? Den här nya Bubs har ju öppnat en egen flaggskeppsbutik. Jag undrar om det är till för stockholmarna eller potentiella då turister i Stockholm. Amerikanerna ska lära sig äta smågodis på ett sätt eller ett annat. Men hörni, om alla är iväg och bor på hotell och äter julbord, vem ska då vakta villan där hemma, Stefan? Ja, det ska ju Verisure göra. Och det är de bra på. Det är ett nyintroducerat bolag som har kommit in på börsen väldigt nyligen. Den största introduktionen på väldigt, väldigt länge, inte minst i Sverige. Och det de gör då, de säljer ju hemlarm mot privatpersoner och småföretag. Och de har ju väldigt stora marknadsandelar i Iberiska halvön och i Norden. Och sen har de mycket lägre penetration då på övriga Europa, pratar vi Västeuropa och i Latinamerika, de är då även är verksamma. De är väldigt bra på att plöja ner sitt kassaflöde då för att fortsätta med hög tillväxt så att på så sätt få nya kunder. De har runt 6 miljoner kunder i dagsläget och det kommer nog fortsätta växa, tror vi, ganska kraftigt. Framförallt då i övriga Europa och i Latinamerika. Och sen kan de då boosta marginalen. De har 40% i justerad rörelsemarginal på sina gamla marknader och så har de bara 3% då i Latinamerika. Så det finns mycket potential, dels för att få upp marknadspenetrationen och dels för att få upp marginalen mot långsiktiga målet som är runt 30% justerad EBIT-marginal till och med 2030. Det låter ju väldigt bra tycker jag, men vi såg aktiekursen här komma förbi och jag reagerar på att det varit ett ganska starkt nedställ här sedan slutet av november. Vad är det som har hänt? Dels tror jag att den gick upp konstant mycket, den gick upp 7% i kolen och det berodde nog på att det var en omviktning i ett index som skulle med så där blev det en konstlad upptryck då. Sen har de fallit tillbaka utan några direkta nyheter men det är väl ett bolag som är ganska nytt på börsen, de behöver bevisa sig, de kommer ju med en rapport och den var exakt så som de har sagt i prospektet så det var ju positivt. Men sen den är inte jättebillig, det får man ju komma ihåg. Det är ändå ett bolag som värderas kanske på nästa år på ett P/tal 26 och med tillväxt runt 10%. Så den är inte billig, inte så billig som Scandic Hotel heter till exempel som jag tycker. Men jag ser framför mig att de har en väldigt lång bana av väldigt fin lång tillväxt. De har ju växt varje kvartal tror jag eller år sedan 1988. Så att det finns mycket att göra fortsatt på de här marknaderna där de då inte har så hög penetration. Det jag kan fundera lite grann på är att det har ju varit så obefintlig kassaflöde i bolaget de senaste åren. Kanske blir bättre framöver, jag vet inte. Men det verkar uppenbarligen kosta ganska mycket att växa. Kapitaliserar de försäljningskostnader och utrustning ute hos kund och sådär? Liksom, hur funkar det? För det verkar ju inte bli något cashflow av det.
Ja, först och främst har de haft extremt mycket höga skulder. Och så att egentligen gick hela den här emissionen till för att betala den här stora skuldbördan. Så den kommer ju komma ner väldigt kraftigt. Men sen kostar det naturligtvis att få en ny kund. Men kunden betalar också en del själv. De betalar typ 4 800 för en installation, gör kunden. Och sen och sen betalar då även Verisure en del då för att installera hos kunden. Så det tar dem cirka 3,6 år att få återbetalt en ny kund. Och sen är kunden kvar i 15 år. Så att efter det då så blir kassaflödet väldigt bra. Det ser man ju på de här mogna marknaderna där de har väldigt höga marginaler. Men tillväxten i sig då kostar ju väldigt mycket. Tills man slår på bromsen. Då skulle man kunna då få väldigt mycket högre intjäning längst ner i resultaträkningen. Jag tror det är där någonstans man har den svaga kursutvecklingen, dålig kassaflöde, lite hög värdering och viss skepticism mot affärsmodellen. Det är ganska aggressiv försäljningsmetod och sådär liksom när de trycker på den här. Man knackar ju på och ringer. Det gör man ju. Sen ligger väl säkerhet i tiden så att vi tittar mest på hur tillväxten är och hur vi långsiktigt vi tror att den tillväxten kommer att hålla i sig och därför positiva till bolaget. Det är klart, värderingen är lite högre än genomsnittet på börsen. Säkerhet ligger i vår programtid också, även i nästa punkt, eller hur? Ja, vi såg ju hjälmen på julbordet och sen så kan man tänka sig att vi rör oss då ut i fjällen, behöver hemlarmen. Men vi behöver också någonting på huvudet när vi är i skidbacken. Den kära hjälmen kanske innehåller Mips. Vad tror du? Och numera kanske när vi innehåller deras nyförvärv av Koroyd då. Exakt. Det här Monaco-baserade Mips-liknande bolaget. Även om det är en annan typ av teknologi så är det väldigt liknande affärsmodell och intäktsmodell som de har. Så att, jag tror att det kan ge en hel del cross-synergier där i deras försäljning. Det är också ett rotationsskydd som ligger i hjälmar. Har jag fått rätt då? Så Mips skyddar då mot rotation som du är inne på, medan det här är mer mot linjär direkt impact. Alltså man kan ha båda i en hjälm. Exakt, alltså. så att det finns redan just nu produkter på marknaden, till exempel Smith eller Endura-hjälmar som har både Mips och Koroyd. Och det är just det här då, de vill få till för att få ett heltäckande skydd och på så sätt ännu bättre hjälm. Förändrar det här förvärvet caset tycker du eller var du positiv redan innan? Jag var positiv redan innan på egna meriter, särskilt nu när värderingen har kommit ner lägre. Trots allt är relativt. Ja, exakt. Allt är relativt mot historiken. Men det här adderar ju definitivt på det. Och tittar man in på de olika försäljningsportföljerna som Mips har mot Koroyd. Så Koroyd är lite mer tiltade mot safety-kategorin och framförallt USA medan Mips är mer mot sport. Och det är just de här två som man då kan crossmixa mellan varandra. Trevligt. Från skidbacke till skidbacke. Nu kanske skidhjälmar inte är så stor del av Mips-portföljen alls idag. Jo, men det är betydande andel. Och särskilt för Koroyd, de är lite mer tiltade mot skid jämfört med cykel. Intressant. Så ett steg i breddning av portföljen alltså till skidbacken och vi har Skistar som aktie också. Eller kort punkt i dagens program. Ja, alltså, vi pratade ju tidigare i samband med Scandic Hotel om att Riksbanken har sänkt räntan och politikerna kommer att komma med valfläsk och sänkta skatter. Så att det kan bli ett ganska okej år för konsumenten 2026. Och hur ska man börja det här året? Jo, varför inte åka till fjällen? Sen är det väl så att tips till alla sparare att äger man 200 aktier så får du 15% rabatt på liftkortet. Och, men för en vanlig familj så betyder det ungefär 5% direktavkastning bara på rabatten. Sen hade vi 2 bilder till. Hur ska man ta sig till fjällen? Nästa bild visar förslag på det. Man kan åka en bil som man köper från Bilia. Man kan stoppa takräck på den från Thule och ha på sig RVRC-kläder när man rör sig i natur och miljö. Ja, självklart så ska man ju... de flesta åker ju faktiskt bil till fjällen. Men bilmarknaden är ju intressant för att den har ju varit ganska låg nybilsförsäljning här under några år. Folk har varit lite osäkra på grund av högre räntor, på grund av inflation och sänkta reallöner och där även en viss osäkerhet kring vilken drivlina man ska ha. Men det finns ett uppdämt behov av att köpa bil och det kommer ju förmodligen bli lite bättre bilförsäljning framöver. Sen ska vi komma ihåg med bil är att 75% av vinsten kommer från serviceaffären och serviceaffären är ju ganska stabil.
Vi ska bara, ni två har båda uttryckt optimism inför konsumenten nästa år. Delar du den liksom positiva? Ja, men vi har viktat om generellt sett i portföljen genom att öka då, eller köpa i konsumentrelaterat. Och det beror ju på att vi ser bättre konjunktur, framförallt i Sverige. Egentligen skulle vi vilja ha mest exponering mot Sverige, men det är ganska svårt att bara få det, utan de flesta har ju som Scandic då över flera geografiska områden. Men vi är klart positiva och det beror ju på allt valfläskan vi tror kommer, sänkta räntor. Och sen är det ju generellt sett att man stimulerar väldigt mycket, inte bara i Sverige utan i Tyskland, och det är ju mycket försvarsindustrin, så att det finns väl en hel del som ska kunna lyfta. Konsumenterna får man väl hoppas bli gladare. De har ju haft mycket pengar i kistan, men de spenderar dem inte. Det är väl det som är problemet. Men det tror vi. Men då är det dags att börja spendera, till exempel köpa en ny bil nästa år. Och nya takregler och massor med lax. Och nya takregler. Självklart. Thule är väl också en sån som har kanske... Det blev ju väldigt mycket takboxar och cykelställ och sånt beställda under corona, och den här outdoor-trenden, man skulle ut i naturen istället för att träffa folk. Och den pågick under ett par år, så har det blivit lite baksmälla på det. Men jag tror att det kan vara så att den här baksmällan snart tar slut och att det kanske blir lite bättre drag för Thule. Och det kan ju gynna dina Mips också kanske. Det finns en del gemensamma underliggande drivkrafter där i termer av att det är samma konsument. Sen är det liksom kapitalvaran för en cykelhjälm är lite lättare än att gå och köpa en takbox. Så att det kommer nog lite tidigare cykel, men ja, samma drivkraft. Och bil är ännu dyrare, men om du köper en bil och om bilförsäljningen tar fart, vilket driver Bilia då, så kommer du kunna köpa takbox i den och cykelställ. Ja, men exakt. Då har vi hela kedjan där. Jag tänkte säga, vilken ordning börjar vi? Men du nämnde att ni hade ökat er exponering i konsumentsektorn. Scandic är ju ett sånt bra case. Vad har du mer? RVRC och Thule? Eller? Jag har ju köpt med Synsam också, som vi haft tidigare. Vi är ganska mycket inne för abonnemang här som ser det. Verisure kör ju också abonnemang. Synsam kör också abonnemang. Så återkommande intäkter. Återkommande intäkter, det gillar vi, stabila. Dagens sista graf föreställer den avslutande afterskin eller julsnapsen för den som vill. Vi lägger dem där som en inspiration. Tyvärr har vi inte tid att diskutera den här typen av starkvaror på börsen. Inspiration till vad? Aktieköp. Ja. Det man kan säga ändå är att både Carlsberg och Royal Unibrew är ju betydligt billigare än de har varit historiskt. Sen finns det självklart saker man kan oroa sig för, som att alkoholkonsumtionen eller ölkonsumtionen inte växer. Men båda har ju varit ganska duktiga, speciellt Royal Unibrew, på att växla över till läsk och sportdryck och bubbelvatten och alkoholfri öl. Alkoholfri öl tänkte jag nämna. Man måste inte jag dricker ju inte alkohol, men jag dricker inte heller öl. Så att jag är en av dem som inte bidrar till tillväxten. Du får köpa en cykelhjälm istället. Ja, det kan jag göra. Hörrni, vi drog över tiden lite, men vi hade så mycket på julbordet idag, så jag hoppas ni ursäktar detta och att ni tittar igen imorgon klockan 11.45 precis som vanligt. Tack för oss. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.